Krigare 2. Vi tar och linjerar hälarna med mattans långsida. Vänster fot pekar rakt fram, knät alldeles ovanför hälen. Höger fot lite insvängd 45 grader. Vi tar höger arm bakom ryggen för att räta upp ryggen lite grann som om vi stod mot en vägg. Vi tar och linjerar och känns, det ska kännas som om armarna dras åt varsitt håll. Vi tittar ut över den främre armen. Linjerar igen på andra sidan. Jag svängt om till andra sidan. Och vi försöker få en rät linje från hand till hand. Sen tillbaks till ursprungspositionen.